Hej, jag heter Linus Wahlgren och jag spelar Fredrik i Andra sidan. Men där är du. Kolla. Wow, vilket fint rum. Det bor ett barn här. Det har nog bott ett barn här. Nu får vi se. Nu blir det här kanske ditt rum sen. Tänd belysningen. Fort som fan. Spöken gillar inte ljus. Nu va, så här på hösten, det är lite mörkt och kallt ute, löven faller, så går man in på en bio med sin bästa kompis, flickvän, pojkvän, ett helt gäng kanske också, och så sitter man och liksom skrämmer varandra